Hej och välkomna till Riks. Idag hade jag tänkt att göra en reaktionsvideo där jag reagerar på lite rapmusik. För er som inte tycker att den här typen av video är intressant att kolla på så finns det mängder med inslag på Riks YouTube-kanal som ni gärna får kolla på. Men jag vet att det finns en del tittare som har efterfrågat just den här typen av reaktionsvideo. Och just artisten som vi ska reagera på är Tom McDonald. Och jag vet att det finns några tittare som är fans av honom eller tycker om hans musik. Och låten är The Machine. Och jag tänker inte sitta här och babbla massor nu utan vi sätter igång. Jag har texten här på min iPad så jag kommer kolla lite på den för att hänga med. Och ni kommer att se texten uppe på skärmen också för att kunna hänga med. Så ja, vi sätter igång. I am not Republican, I am not a liberal. Why the hell can I just be American without getting political? The system gonna suppress us all, they don't care about the cost. How's this a democracy when we got communists in charge? Cancel culture Nazis, all they're missing is the swastikas. Honestly, this is a psychological holocaust. Pumping propaganda through the screen and straight into your brain. You ain't on a plantation, but you definitely still a slave. Race theory is indoctrinating children. Tell blacks they're disadvantaged, tell whites they got white privilege. What a brilliant way to... Det som han sa sist här. Vi pratar hela tiden om hur förtryckta invandrare är. Det är så synd om dem. De har det så svårt. Svårt att få jobb och bostäder. Och jada jada. Men är det inte samtidigt invandrare som efterfrågas ibland på vissa jobb? Vi såg ju en IKEA här i Sverige som var ute efter just invandrare till... till en tjänst. Och de kan få lättare att få jobb. Mer bidrag. Och är det inte då bättre att sätta krav på de som kommer hit? Att tro på att de faktiskt kan klara saker själva och att vi inte ska behandla dem som efterblivna. I princip. För det är ju i princip det man har gjort. Och inte det ett förtryck i sig och rasistiskt i sig att ja, men du är invandrare så att du behöver lite extra hjälp på lite hjälp på traven. Och det förstärker ju definitivt bara uppdelningen. Att svenskar då, vi är så bra. Vi kan ta oss igenom svåra saker, svåra situationer. Vi kan kämpa mer än invandrarna. Men invandrarna, de ska behandlas som efterblivna. Och jag menar... Om vi kollar då på andra generationens invandrare som kanske har föräldrar som endast har levt på bidrag. Nu vet jag att det finns invandrare som inte lever på bidrag utan jobbar och kämpar. Men vi ser ändå att det är ett utbrett problem att det har kommit folk hit som lever på bidrag. Och vad gör det då med deras barn? När barnen ser att deras föräldrar de kan sitta hemma och få massa bidrag. Spär inte det på den här idén om att man inte behöver kämpa för att få pengar? Och spär det inte på behovet av snabba pengar. Göder inte gängkriminaliteten. Jag menar, gängkriminaliteten handlar ju om just snabba pengar. Du får pengar för att du säljer droger. Pengar för att du skjuter någon. Vi ser ju det hela tiden. Hela tiden. Men vi fortsätter här. Jag går tillbaks några sekunder. Då lyssnar vi. Theory is indoctrinating children. Tell blacks they're disadvantaged. Tell whites they got white privilege. What a brilliant way to reinforce division. If whites believe they have it easy, they will never help you fight the system. And now they burn in... Om vita tror att de har det lätt så kommer de inte hjälpa dig att kämpa emot systemet. När invandrare får mer bidrag, lättare jobb, lättare att få bostad, är det då konstigt att svenskar kommer att bli irriterade? Jag tror inte det. Jag tror att till exempel jag har haft jättesvårt att hitta lägenhet. Om jag då får höra att invandrare, de får bostad lättare. Det är klart att det skapas ett agg och en aggression. Kanske inte en aggression, men en irritation. Ja, vi fortsätter. In books in untraditional ways that has traded newspapers for the digital age. Now the facts can be deleted with no physical flames that has changed the information and the truth gets erased.
Okej. Så de har bytt ut tidningarna, papperstidningarna. Och nu har vi ju tidningar online. Det finns säkert folk som läser papperstidningar. Men det är alltså mycket enklare idag för en tidning, en media, att ja, men ändra sitt innehåll i efterhand. Och jag menar, det var väl ändå ganska nyligen som Socialdemokraterna pushade på en tidning att ta bort något citat eller någon information. Och tidningen gjorde det. Okej att tidningen sen tog tillbaka det. Men det visar ju ändå på hur enkelt det är för, ja, men i det här fallet då, politikerna att styra medierna. Och jag menar, vi har sett länge att medierna inte till exempel går ut med vilken etnicitet en förövare har haft eller att just att personen har varit invandrare. Varför ska medierna hålla det hemligt? Varför? Och det var ju nyligen en artikel om att ortensvenskan kommer att bli det normala i Sverige. Och det skrev en media om. En ledare. Och jag menar, då blir det som att man ska acceptera det. Man ska acceptera att ortensvenskan kommer bli normalt i Sverige. Varför? Varför ska medierna ut och pusha ut det här? Nej. Och jag fick från min kollega höra här att SR, som är public service, de kallar hela tiden regeringen, Tidöregeringen, för SD-regeringen. SD-regeringen. Nej, det finns mycket att klaga på när det kommer till public service och media generellt. Men vi fortsätter. They keep screaming to wake up, but they're all walked out away. We know the system is fake. Det där också måste jag bara kommentera. Alla som håller på just den här woke-rörelsen, de ska vara så vakna hela tiden. Men de som faktiskt är vakna och säger som det är, det är ju högern. Det är ju högern som hela tiden, nu kanske jag är lite partisk här, men Sverigedemokraterna, som hela tiden har varnat för att det här kommer att hända, det här kommer att hända. Och vilka har haft rätt? Jo, Sverigedemokraterna. Gång på gång på gång. Så om det är någon som är vaken så är det fan högern. Systemet är byggt för att slavbinda oss och det fungerar bara om vi är rädda. Folk är ju rädda för att säga vad de tycker. Folk är rädda för att bli cancelade. Folk är rädda för att om de uttrycker sina politiska åsikter så ska det förstöra deras karriär. I am not a liberal, progressive and traditional, or hitman hired to kill the individual. They label people red or blue, divide us, they don't ever help. They want you thinking left or right, so you ain't thinking for yourself. Go ahead and vote. Det här också. De vill att du ska tänka vänster eller höger. Du tänker inte. Du tänker inte, utan du tänker vänster eller höger. Och det finns så många som inte vet någonting om politik. Men de röstar ändå, och det är klart, man ska använda sin rösträtt och rösta. Man behöver inte vara jättepolitiskt engagerad kanske. Men det finns också de som röstar bara. De röstar på ett visst parti bara för att ett visst annat parti inte ska få något inflytande eller makt. Vi såg det på Centern, de byggde hela sitt varumärke, hela sitt parti på att rösta på oss så kommer inte SD till makten. Det var ju i princip så det var. Och jag har hört unga influencers på TikTok som säger att jag röstar på Socialdemokraterna, men det är endast för att jag inte vill att Sverigedemokraterna ska få någon makt. Och de vet egentligen ingenting då om Socialdemokraterna i det här, eller ja, det kanske de gör, men att det är inte det som grundar, politiken är inte det som grundar deras röst, utan det är att hålla ett annat parti borta. Och då skulle jag säga att då tänker man fan inte själv. Då tänker man ju då ja, bara vänster då. Jag röstar vänster för jag är emot höger. Ja. Vote
regardless, both the parties are the same side. Two teams, one coach, controlled by the same guys. Left wing, right wing, both help the same bird fly. Brainwashing everybody at the same time. The internet was once a place that we could get our facts from. Now it's been monopolized, it's Google or it's Amazon. Who fact checking the fact checkers? I can answer that one. The people who control the net. Vem kontrollerar? Who fact checks the fact checkers? ursäkta uttalet, men det ligger ju verkligen någonting i det. Alltså vi ser ju till exempel nu Meta då som driver Facebook och Instagram. De har ju gått ut med nu att de ska ta bort liksom, inte visa så här politiskt innehåll för alla. Och vem då ska bestämma vad som är politiskt innehåll? Vem kontrollerar faktagranskarna? Ja, det är väldigt rörigt, men det finns ju verkligen en censur. Det är väl det lite jag försöker trycka på. Den här censuren är farlig. Narratives through the platforms. Let me break this down for you, simple as I can, Kate. They use social conditioning to put you in the rat race. It doesn't matter if you're first or third or if you're last place. You're still a rat and they're the cats who kill you so you can't escape. They keep screaming to wake up, but they're all woke now. We know the system has failed us and all the media's fake. I swear the government hates us, having opinions is dangerous. En sak jag måste säga nu också, om vi kopplar det till någonting som är väldigt aktuellt just nu, då har vi ju könslagen. Och det känns som att det spelar liksom ingen roll ifall vi har en vänster- eller högerregering som vi typ har nu. För att kollar man då på könslagen, då har vi alltså då mängder med riksdagsledamöter som är emot hela förslaget eller delar av förslaget, det spelar ingen roll. Men de står inte bakom lagförslaget. Ändå så kommer de att rösta för förslaget. Och det är ju helt sinnessjukt. Helt sinnessjukt. Republican. I am not a liberal. I am just a man who knows they're scared of a nation that's thinking critical. They kill us or they lock us up for nothing like we're criminals. Divide us because they know that unified we are invincible. Questioning the government's agenda is controversial, but promoting guns and liquor in our music is commercial. They're confused. Att främja vapen och alkohol i musik, det är kommersiellt. Och ja, P3, de har inte bara bjudit in gangsterrappare. De har gett priser till gangsterrappare. P3. Using us for pronouns they made up to make us triggered. You can call me what you want, but just don't call me late for dinner. School teaches you to learn and never teaches you to think. School teaches you to learn and not to think. Och i Sverige så får man hela tiden höra, eller jag fick höra det i alla fall, att man ska tänka kritiskt och man ska vara källkritisk och så vidare och så vidare. Men alltså, man får ju bara vara kritisk mot dem som det är okej att vara kritiska mot. Och jag har verkligen varit en av dem som har, ja men, gått lite ifrån det där. Jag skrev i 7:an, så skrev jag en text om att det här är inte rasism. Och så skrev jag olika punkter. Jag höll ett tal i gymnasiet om varför du inte behöver vara feminist. Och det var lärare som sa att ah, men det här kan man få kritik för i princip. Och jag gick in i estetklass också, så det där talet om att man inte behöver vara feminist, det var inte så uppskattat. Men ja, det ligger verkligen någonting i det han säger. Och just det här med att i Sverige då, du ska tänka, eller du ska vara kritisk och analysera grejer, men ja, bara om du är kritisk mot det som är PK, eller om man kan säga så. So you absorb misinformation, then you practice what they preach. You ain't free, can't you see that's how they want you to act? That's called conforming to the norm, you don't need freedom for that. I'm not Republican or liberal or left-wing or right-leaning. I took the red pills because that's who's fighting for my freedoms. And you don't need to choose to be accepted, they both fake teams. Evil runs the world now like hell ain't got no vacancy. They keep screaming to wake up, but they're all woke, not awake. We know the system has failed us and all the
Ja, det var den videon. Det var ju... Han tar ju upp väldigt många saker som är... Alltså allting är ju väldigt USA-relaterat. Men jag försökte ändå göra lite kopplingar liksom till Sverige. Och jag tycker att han har väldigt många bra låtar. Det finns väldigt mycket att plocka ut därifrån. Men jag hoppas att ni tyckte det var intressant. Mina punkter på det här. Jag hade inte så jättemånga punkter, men ja, men det var lite mina tankar och reflektioner jag fick utav den här låten. Men ni får gilla och kommentera och ja, skriva ifall ni vill se något liknande eller ifall jag ska få med mina kollegor på att göra det här igen. Ja, så tackar jag för denna gången. Ha det så bra!